Du ska första gången logga in på Moodle och då ska du göra så här. Logga först in på Office 365. Gå sedan till alla appar. Och nästan lägst ner på listan hittar vi Moodle. Här ska du fylla i dina uppgifter. Efter att du är klar, klicka på Uppdatera profil. Du kommer att få ett mail och för att kunna använda Moodle så måste du klicka på adressen. Detta för att bekräfta att det är du som använder Moodle. Jag klickar på länken och nu ska jag uppdatera profilen en gång till. Och nu är det klart att använda Moodle.